nu under ambition. 30 år, kommer från Gävle. Karriär handlar ju bara om utseende. Mm. Ja, tror du att det talar för eller emot det att det finns små, små likheter mellan dig och mig när du skriver in till juryn? Oj, jag hoppas att det är fördelar, va? Fast jag vet inte, tveksamt kanske. Vad tror du? Jag är lite tveksam. Varför då? Jag vet inte. Det räcker med en ID kanske. Mm. Vad tror du att juryn och jag har för relation? Lite hackkycklingar på varandra kanske. Just det! Precis. Mm. Och det kommer du att kanske få jobba med. Ja. Mm. Känns ju kul. Ja, grattis. Tjena. Tjena, Ide. Peter Ide. Johan. Men du kan inte få fruktansvärt lik Peter Ide. Kan inte du bara säga så här? Idol 2009. Nu börjar det. Nej, nu börjar det. Utan är. Nu börjar det. Ja, precis. Idol 2009. Nu börjar det. Titta. Ja. Stand in. Vad ska jag sjunga? Det blir Chasing Cars. Kör. Tack. Bra. Tack. Jag tycker du har ett skönt lugn, bra blick. Stadigt. Stadigt. Det är viktigt tycker jag. Det är klart att Peter Jihde ska vidare. Fan vad skönt. Ja. Vi ses i Stockholm. Tack så mycket. Tack. Tack. Bra. Kram på det. Broder. Ja, lillebror. Lillebror. Tänk om jag skulle förlåna din t-shirt. Bara spring in och säga tack. Det var han som sökte precis. Det var han som sökte mig.